God morgon! And welcome to a new day in Seoul. Klockan är 10:38 och jag har precis haft min första ever föreläsning här. Den hölls digitalt här bak. Och det var en kurs i koreanska. Vilket är en av de kurserna jag tar. Och jag känner redan nu att det kommer bli otroligt svårt. Men samtidigt att det är sjukt spännande. Jag har 3 andra kurser jag sökt till, varav en är en kurs jag måste byta ut. Det som låter i bakgrunden är min tvättmaskin. Såret is looking better. Såret ser mycket bättre ut. Det var ett tag sedan jag vloggade, men jag har hunnit göra en del saker. Lägenheten, den börjar kännas mycket mer hemma. Jag har planterat om mina växter som ni ser här. Det var fint. Det är så grönt och fint. Det här var ju fint. Jag har hunnit shoppa och köpt lite nya jeans och sånt som man kan ha i skolan. Jag har träffat lite andra utbytesstudenter från en annan skola här i Seoul. Jag har haft lite saker att göra i veckan och det har varit mycket liksom åka fram och tillbaka för att typ fixa simkort och grejer. Jag har även bestämt mig för att investera i en iPad. Och den ska jag åka och hämta idag. Så jag tänkte att ni får följa med när jag åker och hämtar min iPad idag. Och jag har rätt länge kollat på att skaffa en iPad. Jag antecknar väldigt mycket för hand. Och har gjort det liksom i flera år. Och har typ, alltså nu är jag snart uppe i 8-10 anteckningsböcker hemma. Och det börjar bli lite ohållbart att konka med sig på anteckningsböcker när jag vill kolla tillbaka på gamla anteckningar. Jag fick faktiskt idén från TikTok där jag såg en tjej som antecknade i hennes iPad och det såg så smidigt ut. Igår så gick jag förbi en Apple-butik här i Seoul och så gick jag in och kollade lite och checkade lite på iPaden och bestämde mig för att beställa en. Så jag ska åka och hämta den idag. Han skulle ringa mig när den kom in i lager. Så då kan jag börja plugga på den. Lite kul så. Jag blir ekonomiskt ruinerad här. Jag shoppar ju som en idiot och jag köper saker som jag absolut inte har råd med. Misstaget till får göras. Häng med! En dag på vift. Eller det är inte en dag på vift. Jag ska bara hämta min iPad, sen kommer jag tillbaka. För jag börjar känna att jag måste börja plugga på koreanska. För det kommer underlätta så mycket för mig här om jag kan vardagligt språk liksom. Nu ska jag diska och sen så ska jag göra frukost. Och det blir faktiskt så lyxigt idag som avokadotoast med ägg. Jag har så torra läppar och det problemet kvarstår oavsett om jag är i Sverige eller här. Nu ska vi diska! Det är inte alls kul. I know.
Den är 14,23 och jag sitter och facebookar. Har hängt upp lite tvätt. Den här är så bra att ha när man hänger upp tvätt, den här hängaren. Inte bara för kläder utan också för tvätt, supersmidigt. Pratar lite med Epe, han är på väg till jobbet. Jag tänkte gå ner och slänga lite sopor. Jag har en till föreläsning vid 3:30 som jag bara ska gå på. Den håller på till 5 ungefär och sen vid 5 tänkte jag åka in till Hongdae som det heter för att hämta min iPad. Och det är dagens planer. Okej, så jag har ju köpt 2 stycken lådor för att underlätta när jag sorterar. Så en är med papper och aluminium och en är med plast. Och så har jag den här påsen för petflaskor. Så här låter det, tvättmaskinen är färdig. Good. Yeah, I will record you. Of course. Nu avslutar jag en av mina kurser. Och den är lite spännande fast samtidigt lite läskig. Den handlar om typ mediateknologi fast lite mer avancerat. Och jag tänkte att det kunde vara rätt intressant kurs att läsa om med tanke på att jag pluggar med att skapa material som ska användas på de här medialandskapen. Och vi kommer bland annat lära oss typ om hur sociala medier är utformade och hur företagen har jobbat med för att lyfta sociala medier. Det är rätt mycket teori, men jag tror det kan vara jättebra teori för det som jag gör praktiskt i plugget. Det här är en kurs jag är taggad på. Nu ska jag ta mitt pick och pack och hämta min iPad. Jag undrar genuint när den dagen kommer då jag har vant mig vid luftfuktigheten här. Alltså det blir ju lite bättre för varje dag som går. Men det är fan varmt alltså. Okej, jag köpte ju lite grejer. Mat. Jag köpte champinjoner, avokado, ost till mina mackor. Och jag köpte även bacon, nachos och Powerade. Inte vet jag varför jag köpte Powerade, det är inte så att jag brukar köpa det. Men jag tänkte det kan vara gott med lite sånt. Jag har ju då köpt mig en iPad. Vi kan börja med att säga så här. Jag och Epe har ju alltid haft en iPad hemma. Och vi har pratat om att skaffa en ny för att den gamla gick sönder.
typ för 2 år sedan eller 1,5 år sedan, så vi har inte haft en iPad på länge, men vi har märkt att vi saknar att ha det. Det är en smidig grej att ta med sig om vi åker iväg eller om vi bara vill streama någonting, men samtidigt kunna använda datorn till exempel. Ja, det underlättar. Men samtidigt så har det inte riktigt haft någon poäng mer än det. Och därför har vi nog inte kommit till kritan med att köpa en ny. Nu då, när jag flyttade hit, så insåg jag att jag hade massa anteckningsböcker hemma i Sverige som jag vet hade kunnat hjälpa mig när jag pluggar här. Men som inte jag kunde ta med mig för att det är typ 8-10 stycken anteckningsböcker från olika kurser jag haft. Och jag kan inte bära med mig 5 kilo anteckningsböcker i en väska. Så jag vill lämna kvar alla dem och så tar jag med mig ett anteckningsblock. Och så har jag haft på min to-do-list nu hela veckan att jag ska köpa nya anteckningsböcker. Och då har jag 4 kurser jag ska läsa, så tänkte jag att ja, men jag får ta liksom en anteckningsbok per kurs. Och då är vi uppe i 5 anteckningsböcker här i Sydkorea. Och jag har ju sett att folk har iPaden för att anteckna, men jag har inte riktigt trott att man kan göra det så pass bra att det känns som att man har en anteckningsbok. Men så läste jag på mer om typ Apple Pen och iPaden. Insåg väl då att jo, men absolut, det finns ju ett sätt att skriva digitalt utan att det känns som att man skriver digitalt. I veckan bestämde jag mig helt enkelt för att köpa en iPad. Det svider som fan i plånboken nu alltså. Men jag tror i längden kommer det vara så otroligt värt. Men så är det i alla fall. Och jag tror jag ska öppna den nu. Vad är klockan? Jag måste äta sen också. Vi har pennan som ser ut som en penna. Jag har inte köpt något skal än. Åh! Nej! Här är pennan. Och här är iPaden. Nu ska jag bara kolla så att det stämmer. iPad Air Wi-Fi 256. Det här är ju lite av ett spontanköp. Woo! Eller jag kan hålla så här. Här ska det antecknas. Gud vad jag vill ha ett skal till den här, kände jag direkt. Så ser den ut. Jag hade faktiskt tänkt börja plugga redan idag. Jag hade ju mina första föreläsningar idag. Där jag bland annat då fick en introduktion till min koreanska kurs. Och sen en introduktion till min media technology. Och där har vi fått redan lite läsuppgifter till nästa vecka. Och det som är nytt för mig då, det är att varje lektion kommer ha ett miniquiz på typ 5 minuter i början. För att kolla så att man verkligen har läst det man skulle läsa. Så nu måste jag ta tag i mina pluggkunskaper verkligen och hänga med. Så. Jag tänkte att jag ska köpa ett mörkgrönt skal. Så att det matchar lite med min telefon som är Midnight Green. Det blir ju English. Country, ja jag är i Sydkorea. Gud, sånt här är ju high tech deluxe.
Klockan är 9. Och jag tror typ att jag ska gå och lägga mig snart. Tack för att ni kollar på den här vloggen. Vi ses ju som ni vet i nästa vlogg. Godnatt hörni.